Hej. Jag säger alltid hej. Hej. Idag är det lördag igen. Och jag hade inget roligt att säga egentligen. Jag kan börja med att säga att Lois, din utmaning gör jag nästa vecka. För jag har inte riktigt tid idag. För jag ska på kalas. Det är lite invecklat, men min mammas kompis fyller år. Och då lovar jag mamma att jag följer med som moraliskt stöd. Så då ska jag göra det. Så det är därför jag inte riktigt hinner göra det idag. Men jag lovar att göra det nästa vecka. Och på tal om nästa vecka, alla Ulricehamnare. Nej, alla som bor i närheten av mig. Får gärna komma hit någon dag, för jag gör ingenting nästa vecka. Jag kommer gärna till er. För det känns som jag aldrig kan när ni kan hitta på något. Men jag kan nästa vecka, för jag gör ingenting. Bara smsa typ någon dag innan. Så det blir jättebra. Och jag vill gärna ha en kompis som vill följa med mig på Darin också. Han spelar i Borås på torsdag. Så det vill jag gärna att ni följer med mig på. Sen hade ju utmaning nummer 2 som jag fick av Sara som jag glömde göra förra veckan. Men det gör jag nu. Och jag skulle, just det, jag skulle säga det värsta som har hänt mig någonsin skulle jag berätta om. De 3 värsta sakerna som var, eller hemskaste som det var. Nummer 1 var när The Ark försvann och hade sin sista spelning någonsin på Gröna Lund. Kan du sluta skramla? Nummer 2 var nog när vi hade en hund för jättelänge sedan som hette Allan, som var väldigt gammal. Och till slut så fick vi åka in till Blå Stjärnan i Borås och så fick vi avliva honom. Nummer tre. Fan, jag kom inte på. Kanske hela jävla högstadiet. Ja, vi säger det. Vem gillar ju högstadiet liksom? Ingen. Vad har jag gjort den här veckan? Den här veckan har jag klippt av mitt hår. Som ni ser. Kanske. Hoppas jag. Att ni ser. Jag tog bara en tofs så här. Jag måste liksom slipa till det lite. Men tofs och så. Så var det gjort. Men det blev väl bra, tycker jag väl. Eller vad tycker ni? Fint eller fult? Nej, sen har vi inte gjort mer. Något mer extra vagant. Stelt i veckan. Nej. Men vi kan säga att ikväll kommer antagligen bli jävligt stelt. För jag känner ingen. Jag känner mamma och hennes kompis. 2 pers. Det kommer bli stelt. Jag bara känner det på mig att det kommer bli så stelt. Men ni får det så bra. Och hör av er till mig. Och idag är det ju Kent. Oh my god. Alltså jag tänker på er nu. Jag tänker på er nu när ni sitter i kön. Vad är klockan? Klockan är 10:45. Undrar om ni har åkt ens? Det kanske inte har. Jo, men det har ni nog. Ja, ha det så kul i kön. Det var inte så kallt när jag var ute. Hanna.